Jag ska bestämma värdet av 25 minus 3x om jag vet att x är lika med minus 2. Så det jag gör här då, det är att jag byter ut x här mot minus 2. Och så sen får jag då 25 minus 3 multiplicerat med parentes minus 2. Och det jag får då är 25. Sedan har jag minus 3 multiplicerat med minus 2. Och ett negativt tal multiplicerat med ett negativt tal, det är ett positivt tal. Så det blir plus 6 här. 25 adderat med 6, det är 31. Så här då ska det stå 31.